Hej och välkommen till Mystikhörnan med mig, Morgan Månstråle. I förra veckans avsnitt så bad jag er skicka in frågor till min frågelåda. Och nu tänkte jag ta och besvara några av dem. Vår första fråga kommer från Max Nilsson som undrar: vem styrdes Hitler av? Det är en bra fråga, Max. Sanningen är att under andra världskriget så hade triumviratet ännu inte bildats, utan det var en kamp mellan Illuminati, reptilier och aliens om vem som kunde förslava mänskligheten först. Hitler var en högt uppsatt medlem av Illuminati, medan Stalin var en reptilie i förklädnad och båda två försökte ta över världen. Nu för tiden har dock triumviratet tagit kontroll över alla världens ledare, så vi kan inte längre hoppas att de ska ta koll på varandra, utan vi måste bekämpa dem själva. Användaren FF Gaming TV undrar: fungerar foliehattar? För jag har inte märkt någon skillnad sedan jag köpte min. Det är så här va. Foliehattar kan vara ett utmärkt medel för att skydda sig mot triumviratets hjärnkontrolleringsvågor. Men det gäller att man tillverkar dem själv. För om du köpte din foliehatt i en affär så kanske butiksbiträdet rent av var en reptilie. Och han kanske satt en spårsändare i din foliehatt. Så du, till nästa gång, tillverka din egen foliehatt. Igor Talent undrar: är verkligen internet en så säker plats att sända detta program på? Vem som helst kan ju kolla på det och helt plötsligt kanske ni har en reptilie utanför dörren. Det är helt sant. Jag och mina kollegor tar stora risker när vi lägger ut detta på interwebs, men vi gör allt för er skull. Det enda ni riskerar är att skämma ut er, och det gör ni redan varje gång. Flabbeleffo. Om vi ska kunna rädda världen från triumviratet så måste vi sanningsägare vara beredda att offra oss, annars kommer sanningen aldrig komma fram. Över till nästa fråga. Ebba Andersson undrar: vad hände egentligen med Olof Palme och Michael Jackson? Nu vet inte jag vem den här Michael Jackson-snubben är va, men när det kommer till mordet på Olof Palme så finns det en viktig detalj som aldrig nämns i mainstream-media. Det var Palme som sköt först. Nästa fråga kommer från Sandra G som skriver: är vegetarianer och veganer en del av triumviratet, eller är det tvärt emot dem som har lurat oss att äta kött för vi ska dö snabbare? Mycket bra fråga, Sandra G, men jag tror du har fått det lite om bakfoten. I själva verket är det så att triumviratet vet att vi älskar kött, så det är därför de proppar det fullt med cancerämnen för att göra oss svagare. Och de har gjort likadant med socker och fett, och förutom kött så försöker de göra samma sak nu med GMO-grödor. De går in och ändrar i växters DNA så de ska skada kroppen när man äter dem. Det säkraste du kan göra det är att bara äta sånt som du har odlat själv och inte ha några djur i närheten av dig alls. För djur kan till skillnad från växter bli kontrollerade av reptilierna. Och inte vill väl du ha en levande övervakningskamera runt dig hela tiden va? Nej, jag tänkte väl det. Vår nästa fråga kommer från Puffnisse som undrar: är det sant att Pluto inte är en planet? För om mina teorier stämmer så är Pluto egentligen någon slags hemlig rymdbas och forskare bara säger att det inte är en planet för att hålla det hemligt. Jo du Puffnisse, Pluto är verkligen en planet. Men anledningen till att det snackat så mycket om detta på sistone, det är bara för att triumviratet vill distrahera alla kipel så de inte upptäcker den 10:e planeten i solsystemet, nämligen Nibiru. Nibiru är reptiliernas hemplanet och den ligger i samma omloppsbana som jorden, men på andra sidan solen. Och därför kan ingen se den. Den har dessutom ett skydd som gör att man bara kan se den om man är inställd på reptiliernas frekvens. Men för att ingen säkert ska upptäcka den så använder de Pluto som täckmantel. Det är kul att du håller på med dina egna teorier, Puffnisse. Men nästa gång så rekommenderar jag dig att läsa min bok i ämnet istället. Användaren Redrassia undrar: vad hände med Morgans tandställning? Vad fan är detta? Jag har aldrig haft någon tandställning. Det är du som har lagt den här frågan här, Leffe. För sista gången, jag lägger inte in några lappar i kistan. Ser det ut som jag har en tandställning eller? Nej. Nej, jag såg det heller någon tandställning. Bra, nästa fråga. Elsa Hedberg skriver så här: Leffe var ju en reptilie förut. Hur blev han vanlig igen? Elsa. Det är viktigt att skilja på reptilier som byter form till människor för att infiltrera vårt samhälle och på reptilier som tar över riktiga människors kroppar.
Det var den sistnämnde som Leffe råkade ut för trots Leffes många enorma brister som människa så vet vi att han är just det, en människa. Eftersom vi lyckades bannlysa reptiljäveln som tagit över honom. Vad bra att du har så höga tankar om mig. Käften Leffe. Narri Storan skriver så här. Dela med dig av dina bästa modetips. Det gör jag så gärna, Narri. Som du säkert förstår så är man inte välkommen på snofsiga modeevenemang som sanningssägare eftersom hela modeeliten är Illuminatis hejdukar. De brukar säga att man inte klär sig modernt eller luktar snus eller ser ut som något deras barn kunde målat på dagis, men det gäller att inte ta åt sig. När det kommer till modetips så skulle jag rekommendera dig att klä dig på ett sätt som gör att Illuminati inte misstänker något, men som samtidigt signalerar till andra sanningssägare att du är en av dem. Precis som du då, eller? Ja. För det du har på dig är verkligen diskret. Vadå? Det är en helt vanlig kostym med en personlig touch. Jag ger upp. Den här frågan kommer från Emily Andersson som undrar: spökena i mitt rum och jag har olika dygnsrytmer. Detta resulterar i att vi bråkar och det blir dålig stämning. Hur får jag dem att respektera mina behov? Det är trots allt jag som betalar hyran. Ja du Emily, det är viktigt att du för en dialog med spökena och förklarar hur du känner och ser till att de respekterar dina gränser. Särskilt när det är du som ser till att de har någonstans att bo. Och det ska komma från någon som sket i att betala hyran i 8 månader. Och som jag var tvungen att hålla koll på hela tiden så han inte stal mina grejer. Håll käften Leffe. Det du behöver göra Emily, det är att se till så spökena skriver under ett blodskontrakt där de går med på att sova om nätterna. Det är det enda sättet till att tvinga dem till att inte störa dig. Nu så går vi över till vår sista fråga. Och den kommer från användarnamnet Obama is Antikrist 2016 och lyder så här. Var hälsad kära Morgan. Hallå på dig med. Jag undrar om terrordådet mot World Trade Center den 11 september 2001 verkligen gick till som mainstream media försöker intala mig att det gjorde. Kan det inte ha varit USA själva som sprängde tornen i luften? Jag är väldigt glad att den här frågan kom upp. För detta är någonting jag velat prata om väldigt länge. Och jag, Obama is Antikrist 2016, du har helt rätt. Det var inte Osama bin Laden som flög in sitt plan i tornen, utan det var i själva verket USAs regering. World Trade Center började byggas 1966. Den officiella anledningen var att man ville använda marken i New York mer effektivt och bygga på höjden. Men den verkliga anledningen var mycket mer diabolisk. Egentligen byggde man tornen onödigt svaga och med dålig cement. Och de bärande väggarna fylldes med sprängmedlet nanotermit. Redan då hade USAs regering nämligen bestämt att tornen en dag skulle sprängas. Det USA visste var att Sovjetunionen en dag skulle falla. Och utan en stark fiende så skulle alla vanliga sheeple inte acceptera att de byggde upp världens största armé. En armé stor nog för att ta över hela världen. Därför skulle de spränga tornen efter att Sovjet fallit och skylla attacken på en ny fiende så att de kunde fortsätta bygga upp sin armé. När den 11 september 2001 kom så satte de sin plan i verket. De flög in sina flygplan i tornen och sprängde nanotermiten. Och det listigaste med den här planen är att nanotermit är så high-tech att det inte lämnar några spår alls efter sig. Vad lägligt. Och sen skyllde de allt på några getaherdar långt bort i stan och alla sheeple gick såklart på det. Allt detta har ni säkert hört förut. Det finns många sanningssägare där ute som lyckats sprida delar av sanningen till en stor del av världen. Men det finns en del av sanningen som aldrig tidigare kommit ut. Hela planen var nämligen orkestrerad av George Bush. Eller snarare en reptilie utklädd till George Bush. Reptilierna använde USA för att ta kontroll över människor med hjälp av övervakning och militära medel. Och nu är de starkare än någonsin. Är det seriöst din förklaring på allt? Att allting bara är reptiliernas fel? Vad är det för fel på det? Det är ju sant. Har du några som helst bevis för det eller har du bara dratt ur röven som vanligt? Du Leffe, nu får du fan läsa på lite. Det du kallar objektiva bevis och fakta, det är bara illusioner skapade av gamla dammiga filosofer. Allt är relativt. Och det du upplever som bevis behöver inte vara bevis för mig. De enda bevis som är viktiga, det är de som man vet stämmer. Vet hur? Man bara vet, okej? I alla fall, för att verkligen skingra alla misstankar och övertyga varenda en av er som tittar så har vi anordnat ett litet experiment. Min reporter i fältet, Kenneth Hyvel, har byggt 2 skalenliga modeller av tvillingtornen som vi ska testa och spränga. Så nu ska vi se om reptilierna verkligen kan ha gjort detta i verkligheten. Över till dig, Kenneth. Tack för det, Morgan. Här har vi då som ni ser en skalenlig modell av World Trade Center. Byggd enligt samma ritningar faktiskt, fast en aning mindre då va. Egentligen skulle det ha varit små glasfönster också, men det var ett jävla pillande att sätta dit det, så jag hoppar över det. Men förutom det så ska allting stämma.
Nu ska vi då testa Morgans teori, att tornen sprängdes med hjälp av dynamit eller vad det nu heter. För att få till samma resultat har jag lagt in en liten sprängsats i mitten av tornen. Och nu ska vi helt enkelt tända fyr och se vad som händer. Eld i berget! Jävlar! Ja, det blev ju ingen explosion va, men det var ju ändå rätt spektakulärt får man ju säga. Så det var säkert något sånt här det gick till. Över till dig Morgan. Tack för det Kenneth. Som ni såg så gick det ju inte riktigt som jag hade förutsagt. Men det beror bara på att vårt experiment var lite bristfälligt. När reptilerna gjorde det på riktigt, då hade de ju mycket starkare grejer. Så min teori, den håller ändå. Det var allt för detta avsnittet. Ha en bra dag och akta er för Illuminati, så ses vi igen nästa vecka.